Hej på er, alla underbara systrar och även ni killar och män som tittar in på den här videon. Jag befinner mig fortfarande här nu i Dream Center Church i Göteborg. Här Skullsgatan. Det är 27 Daniel va? 28. 28, yes. Daniel han filmar här. Jag har fått förmånen att få använda Hanna Bloms bok. Och läsa. Jag gjorde en introduktion. Så det kan ni gå tillbaka till om ni vill i och med första kapitlet. Men vi går in på kapitel 2 idag. I alltså boken Utvald just för en tid som denna. En andaktsbok. Himmelsk harpa. Eller skrällande cymbal. Vietnamesiska är ett otroligt svårt språk att lära sig på grund av att ord får en helt annan betydelse om bara betoningen ändras det minsta. Efter 5 besök i landet har jag därför ännu inte lärt mig att på rätt sätt uttala ett enkelt hej eller tack. Trots min totala okunskap i språket har några av mina starkaste upplevelser av lovsång ägt rum i Vietnam. Vissa av dessa tillfällen har varit så ljuvliga att jag inte har vetat om jag har varit i himlen eller på jorden. Smörjelsen, heligheten och Guds påtagliga närvaro har varit så stark. Kanske har till och med änglarna stämt in med sin himmelska harpa. Lika fantastiskt och ljuvlig som lovsången kan vara på missionsfältet kan den också vara rent förskräcklig. Förlåt, men det är sant. Lovsångarnas hjärtan är det oftast inget fel på. Men de olika instrumenten spelar inte alltid i samma tonart och är inte heller samstämmiga med det som sjunger. Ljudet är många gånger extremt högt, felinställt och skär rakt igenom de välanvända öronpropparna. Lägg därtill dåliga högtalare, vilket sammantaget gör lovsången till ett skrammel eller ljudet av en skrällande cymbal. En hel del som sker i Jesu namn låter i Guds öron som denna sist nämnda lovsång. Vi människor imponeras många gånger av och eftersträvar det övernaturliga. Vi älskar det profetiska och jagar mer eller mindre efter profetiska personer för att få ett tilltal. Vi avgudar den trosfyllde som vittnar om berget det flyttat och hyllar människor som berättar att de haft möten med änglar. Gud är självklart övernaturlig. Men allt övernaturligt som sker i Jesu namn behagar inte honom. Han är mer intresserad av motivet bakom än själva manifestationen. Vad är det då som gör skillnaden mellan att det vi gör låter som himmelsk harpa eller en skrällande cymbal? Vi finner svaret i första Korintierbrevet 13. Om jag talade både människors och änglars språk men inte hade kärlek, vore jag endast en ljudande malm eller en skrällande cymbal. Och om jag ägde profetisk gåva och kände alla hemligheter och hade all kunskap, och om jag hade all tro så att jag kunde flytta berg men inte hade kärlek, så vore jag ingenting. Och om jag delade ut allt vad jag ägde, och om jag offrade min kropp till att brännas men inte hade kärlek, så skulle jag ingenting vinna. Detta läser vi i 1 Korintierbrevet 13, 1-3. Vad vi än gör behöver vara gjort i kärlek. Guds agape-kärlek är inte grundad på några villkor, utan är
kravlös. Sann kärlek visar sig på en rad olika sätt. Kärleken är tålig och mild. Kärleken avundas inte, den skryter inte, den är inte upplåst, den uppför sig inte illa, den söker inte sitt, den brusar inte upp, den tillräknar inte det onda. Den glädjer sig inte över orättfärdigheten, men har sin glädje i sanningen. Den fördrar allting, den tror allting, den hoppas allting, den uthärdar allting. 1 Korinthierbrev 13, 4-7. Vi har alla hört dessa välkända verser. Men hur kan vi låta dessa ord bli mer än något fint, citerade ord på ett bröllop? Svaret är att dra oss nära Gud. Han inte bara har kärlek, han är kärlek. När vi har gemenskap med Herren fyller han oss med sin kärlek. När vi väljer att älska honom av hela vårt hjärta, all vår kraft och hela vårt förstånd kommer vi också att kunna älska andra. Matteus 22, 37 och 39. Guds agapekärlek är inte grundad på några villkor utan den är kravlös. Paulus gick igenom fler prövningar än de flesta. Ändå fortsatte han outtröttligt framåt. Hur är detta möjligt? Paulus ger oss svaret i ett av sina brev till korintierna. Ty Kristi kärlek driver oss. Andra Korintherbrevet 5 och 14. När vi fylls av Kristi kärlek kommer vi precis som Paulus kunna uthärda svårigheter och fortsätta framåt oavsett vad. När jag sluter mina ögon kan jag än idag erinra mig om och beröras av den himmelska lovsången i Vietnam. Så vill jag att mitt liv både i det fördolda och öppna ska ljuda inför Herren. Ingen av oss önskar att genom felaktiga motiv eller kärlekslösa handlingar låta som en skrällande symbol. Jag vill därför uppmuntra oss att kontinuerligt dra oss nära Gud. Han har lovat att så fort vi närmar oss honom ska han närma sig oss. Jakob 4 och 8. Då kommer vi att uppfyllas och drivas av Guds kärlek och därmed stämma in i den gudomliga kören som himmelska harpor. Var med mig i bönen. Herre, jag behöver dig. Jag behöver din kärlek varje dag. Både för egen del men också för att kunna ge den vidare till andra. Rena mina motiv. Låt mitt enda motiv vara kärlek. Fyll mig med din agapekärlek. Jag vill vara driven av din kärlek. Låt mitt liv få stämma in med dina himmelska toner och få gå upp som en ljuvlig lovsång inför ditt ansikte. Min bön är att mitt liv ska få bli en vacker himmelsk harpa. Amen. Vi går till Bibeln. Då läser vi 1 Korintherbrevet 13, 4-7. Sätt gärna in ditt namn i bibeltexten. Marie är tålig och mild. Marie avundas inte. Marie skryter inte. Marie är inte upplåst. Marie uppför sig inte illa. Marie söker inte sitt. Marie brusar inte upp. Marie tillräknar inte det onda.
Marie gläder sig inte över orättfärdigheten, men har sin glädje i sanningen. Marie fördrar allting. Marie tror allting. Marie hoppas allting. Marie uthärdar allting. Andra Korintierbrevet 5 och 14 står det så här. Ty Kristi kärlek driver mig. Då ser vi bearbetningen. Då har Hanna skrivit så här. Reflektera över om det finns något du gör som inte ser rätt ut, utåt sett. Men där ditt motiv inte varit och inte är Guds kärlek. Vilka områden brister du på? I verserna i första Korintierbrevet 13. Skriv ner och be den helige ande att hjälpa dig att förändras just här. Ha en fortsatt fantastisk dag. Amen.